Men nu tänkte jag att vi ska förflytta oss lite från bedrägerier och otäckheter till någonting mer positivt. Maria Sörensson är en så kallad oldfluencer, alltså en äldre influencer och är kanske mer känd under sitt Instagramnamn, in Och Hon är här för att berätta för oss om glädjen av att bara finnas, men också över att vara kreativ på sociala medier. Varmt välkommen hit, Maria. Tack så mycket, Björn. Det här är ett föredrag som jag ser fram emot väldigt mycket, för det här är en helt utanför min sfär. Mm. Men vi gjorde så här, faktiskt. Jag visste att du skulle komma hit, jag visste att du alltid är finklädd och att det handlar väldigt mycket om mode. Så att jag satte på mig den här hatten idag. för den satte jag på mig när jag vill vara fin. Jag köpte den för ungefär 20 år sedan i en så här rekuperingsbutik i Manchester. Sen har den råkat hamna i tvättmaskinen en gång, så att den ser väldigt naggad i kanten ut. Men den är, det är en sån här riktig fin sak, dyr som satan för mig när jag var i 20-årsåldern. Problemet är att min sambo inte tycker att den är lika fin. Och jag tänkte att innan du börjar ska du få, du ska få avgöra den här, den här förhållandestriden vi har. Är det en fin hatt eller ska jag bara sluta använda den? Nu tänker jag vara diplomatisk. Ja. Jag tänker att ni har bägge två rätt. Din fru, om jag ska få börja med henne så menar hon förmodligen någonting annat än vad du gör med ordet fin. Hon tänker sig kanske någonting elegantare, stiligare så. medan du tänker att den här är fin för mig. Rent känslomässigt är den fin, den betyder någonting för mig. Och jag tycker att du har rätt i det läget, därför att det som... Dina känslor... Jag tror att det handlar om att du tycker att den kepsen eller hatten den representerar en, en del av dig, en sorts stil som passar dig väldigt bra. Så jag har förståelse vad hustrun säger, men jag tycker att det är helt rätt när du säger att den är fin. Och jag tolkar dig som att jag ska fortsätta använda den här hatten, så jag tycker att du har ett tydligt avgörande. Jag kommer att gå hem och säga att jag vann den här segern. Varsågod, för nu ska du berätta om det här. Varsågod. Mm. Tack. Ja, jag skulle vilja vända mig till dig som sitter här nu och funderar lite grann på om sociala medier kan vara någonting för dig. Har du en hobby? eller ett intresse, någonting som du tycker att du är bra på och som du vill förmedla till andra och kanske nå utanför den egna kretsen hemma vid. Ja, men då, är, då kan absolut sociala medier vara någonting för dig. Då tycker jag att du ska testa det. Själv så har jag startat ett Instagramkonto för ganska många år sedan. Och Det gjorde jag efter att... Ett, har ärvt massvis med härliga plagg från min mammas garderob. Två, under en tid skickat bilder till mina döttrar här i Stockholm på dagens outfit. Och när vi hade hållit på ett tag med det så föreslog de här döttrarna att jag skulle starta ett Instagramkonto för att kunna dela med mig av alla dessa klädslar som jag själv hade kommit på och skapat med hjälp av väldigt många plagg och väldigt många accessoarer. Och nu skulle jag vilja fokusera på den här skaffen som ni ser i bild. Det är en vintage skarf. Den kommer från min mammas garderob. Den kommer förmodligen från 60-talet för att hon har haft den så långt tillbaka jag kan minnas i alla fall. Och Jag har valt att börja den här presentationen med den här skafen. därför att dels så är den gammal och jag tycker att man ska återanvända gamla plagg. Det här det är inte bara en återbrukshistoria utan också att kvalitet det håller väldigt, väldigt länge. Och sedan så representerar den här skafen de starka färgerna. Det som gör att bäraren syns. Och Jag vill uppmuntra dig och alla andra att synas mer. För vi som är seniorer, vi behöver synas i samhället. Jag tycker vi är alldeles för anonyma för bäscha, för svarta, för tillbakadragna. Vi behöver träda fram och steppa upp. Det kommer hela samhället att vinna på. Den här skafen representerar också accessoarerna. Och accessoarer är något helt fantastiskt. Det kan göra hur mycket som helst för en klädsel och för en framtoning. Du kan också vara kreativ på sociala medier om du vill träffa likasinnade. Det intresset som du har, den hobbyn du har. Och jag har träffat likasinnade. Ingmar Albertsson och Svante Nybyggas under de här kontona som syns på bilden. Du började med att Svante tog kontakt med mig han hade sett mig i något sammanhang, jag minns inte vad men han tog kontakt med mig för några år sedan och tyckte att ja, men vi kan väl hitta på någonting roligt tillsammans. Fotograferas tillsammans och kanske ha ett tema ihop. Och, så. och eh, Svante, liksom Ingmar de två herrarna, de fann sin nya stil i 60-årsåldern. Det tycker jag är ganska coolt. Så det var väl lite grann i samband med att de skulle träda ut från sitt arbetsliv och bli pensionärer eller hade blivit pensionärer. Så hittade de en stil. och Jag ska inte berätta deras historia här, men det är liksom aldrig för sent att upptäcka någonting som man vill uttrycka med hjälp av sin klädsel och sin framtoning. Och vi, så vi har ganska mycket gemensamt, även om var och en av oss har sitt personliga uttryck. Ja, det här med att vara kreativ på sociala medier. Jag har ställt mig lite frågor. När jag fick den här trevliga inbjudan från Internetstiftelsen så tänkte jag, ja, men vad är det egentligen som det här ger mig. och Vad vill jag ge? och Hur började jag? Och så vidare. Uh, och, och då... Ja, men när det kommer till kritan, när jag verkligen frågar mig själv och spanar inåt så är det ju glädje. Jag, jag blir glad av att få uttrycka mig med hjälp av kläder. Hade jag varit... Vig så hade jag kanske blivit dansare och velat uttrycka mig med det. Eller hade jag varit väldigt duktig på att spela piano så hade jag kanske blivit musiker. Men det handlar om att jag behöver få uttrycka mig. Och det skänker mig mening också. Det känns meningsfullt att få vara genuin och äkta och visa att detta är jag. Och det känns också meningsfullt att få uppmuntra andra och, och ge andra inspiration och nya idéer. För det är det som... Det här kontot, eh, det, det är vad det ger mig. För jag får nämligen tillbaka kommentarer från mina följare. Och, ja, men Det är jätteroligt. Ja, hur började jag då? Jo, det var ju de här döttrarna som tyckte att jag skulle starta Instagramkontot och jag hade alla dessa kläder till mitt förfogande. Och sedan så har jag varit konsekvent. Jag har velat vara genuin och äkta och det är ju som vi allihopa har ett behov av att få uppleva äkthet. Och särskilt i dessa tider, där det är så mycket som är fejk så mycket som är osant, så behöver vi äkthet. Och det har jag velat förmedla på, med lite glimten i ögat och med mycket färg och, och form och, och så där. Uh, och jag har nått min målgrupp. Jag ska visa dig på en slide senare. Men vad gör man då för att komma igång och, och vad krävs? Ja, jag tycker att egentligen så behöver du inte ha mer än en mobiltelefon med en hyfsad kamera. Du kan börja där. Och, uh, men vad du ska göra det är att fundera över vad vill du förmedla? Vad vill du nå ut med? Därför att det är det som bestämmer vad du sen ska göra för poster för inlägg och hur ofta och hur mycket och så vidare. Då kan du bli konsekvent i ditt uttryck och du, ditt budskap. Så fundera över det. Och ingenting är tokigt eller fel. alltså... På sociala medier finns det konton för allt, kan jag säga. Jag själv följer en kvinna som bygger små miniatyrsaker till ett dockskåp och ägnar sig åt att åka ut på mässor och sälja små miniatyrer av tårtor och syltade paprikor i burkar, små glasburkar och you name it. Alltså, ja, och modelljärnvägar och allt. Det är... Det finns, det finns möjlighet för allt. Så vad du än är ni intresserad av eller bra på eller tycker är roligt, det kan du börja med. Men teknisk support också, det är rätt så bra att ha. Känner du dig osäker på tekniken, fråga någon, Fråga en ung människa gärna. Alla ungdomar är inte värstingar på tekniken. men en hel del känner sig mer bekväma och är vana, mer vana än vad vi är. Så fråga någon släkting, ung släkting eller någon vän eller granne eller och be om hjälp. Här har vi ett par fantastiska gröna skor. De köpte min mamma när hon var i London på 70-talet, swinging London. Och eh, jag vill visa dem här därför att de representerar dels accessoar som jag tycker är viktigt, men också eh, tema. Jag bestämde mig för, för några år sedan att jag skulle ibland ha några teman. Och då gjorde jag poster under ja, en vecka, en och en halv vecka kanske. Fem stycken poster som utgick från gamla skor. Så temat hette vintage skor. Och Så byggde jag upp en hel klädsel, en hel outfit utifrån vintage skor. Och Det blev väldigt uppskattat och själv tyckte jag det var jätteroligt. Och så har jag haft andra teman också. Jag har haft teman på förkläden. Min mamma har mängder med gamla förkläden och jag har knappt gjort mig av med ett, ett enda. Och Då gjorde jag hela outfits och jag hade glas och brick. Går och kannor och allt möjligt för att accentuera liksom det här förklädet. Det var jätteroligt. Ehm, och skärp och bälten och så också. Här har vi en kul grej. Detta är faktiskt en kuvertväska. Man ser det knappt, men om ni spanar i mitten eh, längs den vita linjen så är det en liten vit flärp och det är öppningen till... Eh, Bäskan. Den är gjord helt i plast. Och Anledningen till att jag visar den förutom att den är kul och läcker, jag har använt den rätt mycket så är det... Vad kan man mer få ut av att ha ett konto på sociala medier? Jo, det är det här att träffa likasinnade men också att få information. Det var faktiskt så att en av mina följare hon kontaktade mig och skrev att hon en gång hade haft en exakt likadan kuvertväska som hon hade köpt i, jag tror det var i Kalifornien, i USA på 70-talet. Jaha, där fick jag information till var den här väskan egentligen kom ifrån. För min mamma är borta sen nio år tillbaka och jag kan inte fråga henne. Så sådana saker kan också hända om du är kreativ på sociala medier, du använder dig av sociala medier. Du kan få ny information. Det är jätteroligt. Lite kort statistik från mitt konto. När jag startade kontot så hjälpte min ena dotter mig med det tekniska och då sa hon, mamma, här är en jättebra en jättebra grej med Insta, du kan få statistik. Och så, så fixar hon någonting så hade jag genast det här möjligheten att se var finns mina följare, vilka länder, vilka städer och så vidare. Och Jag har följare över hela jordklotet. Och här i Sverige är det ju kanske mest samlade kring storstäderna. Men, ja. och sen så har vi lite andra städer runt om i världen. Jag har 96 kvinnor, och de flesta av dem är i min egen ålder och äldre. Och det var precis den målgruppen jag ville nå när jag startade mitt konto. Så jag är väldigt stolt över det, att jag har lyckats med det. Och Avslutningsvis finns det någon som jag vill tacka. Och blir lite rörd. Det är min man, för han hör till den här fantastiska gruppen Instagram Husbands, som har egna communities, egna grupper på nätet. Instahubby. Och det är de som står bakom sina flickvänner och partners och fruar och tar foton och följer deras minsta lilla regidrag. Att stå där och gå där och rör kameran sig och gör inte så och gör så här och så vidare. Och Här har vi honom, här bakom mig. Och bakom... Kameran på den här bilden står min lilla syster som är bildlärare med ett stort fotograferingsintresse. Så att Jag har två stycken att vara tacksam för här. Och I centrum finns klänningen. Vi-klänning. Den här klänningen köpte min mamma på Hawaii 1975. och Den är tidlös. Alltså den går aldrig ur modet. Och så de här sagolika färgerna. och så designen, skärningen, som är så tillåtande. Alltså man kan vara, ha vilken kropp som helst och man ser ändå fantastisk ut i en sån här klänning. Så med den här sista bilden så vill jag bara önska dig stort lycka till när du engagerar dig på sociala medier. Och jag vill riktigt ett jättestort tack till dig. Det blev precis så intressant som jag hade hoppats. Och... Jag tycker du, du sprider den här glädjen. Alltså när, när du berättar om hur, hur, hur mycket det här betyder för dig, så, så ler du med hela ansiktet. Mm. Och jag vill bara tacka dig för det, för att det smittade av sig. Så nu känner jag mig jätteglad. Vad roligt. Jag skulle också bli förvånad om du inte har fler följare nästa gång du tittar på din statistiksida. Du... Ehm. Det finns säkert många där nu ute som vill börja, och du var inne lite på det, ta, ta hjälp av teknikkunniga, ta hjälp av dina barn och så vidare. Men finns det fler tips? Jag tänker också det här med sociala medier kan ibland vara, kännas lite oroligt. Mm. Har du några fler tips här hur man ska våga ta det här steget? Då? Uh, ja, alltså i, nej, men egentligen så har jag nog inte fler tips än detta, att ta hjälp av andra. Andra som man vet är aktiva själva. Mm. Och, och, få, och be och få massvis med tips, både positiva och negativa. Och vi befinner oss ju... Alltså hela det här programmet, hela den här sändningen den laborerar på en skala där vi har tillit och förtroende i ena änden och vi har skepsis och misstänksamhet i den andra änden. Och här finns vi, och det är liksom en väldigt dynamisk skala. Och det, jag håller med Jan som sa det också. Alltså, tänk efter, var medveten om att du befinner dig på den här skalan och ställ sådana frågor till dem som kan mer, så kommer det gå hur bra som helst. Stort tack för att du kom hit, idag Maria. Jättebra föreläsning. Tack. tack.